Ska du ha några chips med till dem? Vet du vad jag har köpt? Jag köpte bull. Det tycker jag får räcka som en grej. Ja, men vatten får vi nästan ha. Ja, vi har tagit vårt vatten, men vi kan köpa ändå. Vad säger du? Vi har med vatten. Ja, nej, jag vill ha vatten till mig. Ja, så. För jag... What have we got so far? Pineapple, strawberries, barbecue sauce. That's it.